Jag jobbar inom psykiatrin för att jag tycker att man växer väldigt mycket som person. Jag började faktiskt på den här kliniken efter att haft praktik här. Då frågade chefen här om jag var intresserad av att jobba som sjuksköterskeassistent under sommaren. Vilket kändes som ett självklart val för mig. Det som är bra med vår klinik är att det, trots att det är en väldigt stor klinik, så är det nära från idé till beslut och till genomförande av saker och ting. Från början så var jag nyfiken på psykiatrin för att jag visste väldigt lite om den. Och med tiden när jag har jobbat här så har jag insett att man slutar aldrig lära sig i det här yrket. Jag tycker det är spännande att möta människor i olika livssituationer. Möta människor och jobba med det allra innersta liksom. Jag följer mina patienter från början när de kommer in, när de bara behöver hjälp, tills den dagen de skrivs ut och mår jättebra. Man får följa människan när den är på botten och sen får man se hur den utvecklas under vårdtiden. Jag valde att börja inom psykiatrin för att jag ville testa på att möta de här patienterna som finns överallt inom vården, men som kanske hamnar lite i skymundan inom somatiken, så att säga. Jag tycker det är väldigt kul med akuta verksamheten inom psykiatrin, för där händer allting från sociala problematik till drogproblematik, till psykoser, till affektiv sjukdom, till ätstörningar, personlighetsstörningar. Det finns väldigt många olika delar inom psykiatrin som man kan jobba inom och som är väldigt spännande. Ja, men psykiatrisk omvårdnad för mig innebär just att förmåga som vårdpersonal att med empati och med omtanke för den andra människan möta den just i den svåra situation som psykisk ohälsa ofta innebär. Sen är det ju en jättestor fördel att få jobba på en klinik som har så här nya och fräscha lokaler som vi har och som verkligen är tänkta och byggda för att bedriva specialistpsykiatri. Jag kan absolut rekommendera att jobba inom psykiatri. Jag älskar att jobba med mina kollegor. Jag trivs jättebra här. Teamarbete är väldigt viktigt inom psykiatrisk vård generellt. Och att man står i allians med patienten. Det är en väldigt rolig, trevlig klinik att jobba på med väldigt trevliga kollegor. Man känner verkligen att man har en, att man har någon bakom sig hela tiden, i alla lägen. Vi stöttar varandra och vi har väldigt kul. Det samarbetet som vi har i olika professioner och att vi har många professioner på kliniken här. Psykolog, fysioterapeut, kurator som jag är och arbetsterapeut, läkare, omvårdnadspersonal, sjuksköterskor kan lyfta ett problem och gemensamt hitta lösningar och få en helhetsbild på behovet. Mitt namn är Johanna Assarsson. Jag heter Linus. Joakim Hilding heter jag. Allen Tejrovic. Jag heter Cecilia Fredlund. Jag heter Bajan. Jag heter Victoria. Jag heter Christian Andersson. Mot framtidens psykiatri. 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 Ja, verkligen.